Filmerna inleds med en karta och de nummer som finns i kartan motsvaras av de flygningar som sen sker i filmen. Vi flyger nu in mot Kyrkö från väster och ser ett område som är fyllt med stenbrott. Och det första stora stenbrottet vi ser här, den kallas Vrålebo. Bakom Vrålebo ligger det skärvhögar där man har brutit sten, och det är resterna, kasserad sten, som ligger i de här högarna. Det var gatsten och kantsten som producerades här i ganska stor skala på slutet på 1800-talet. Men redan på 1600-talet hade man upptäckt att Kyrkö hade fin granit som kom att användas för att bygga en del av Karlskronas militära anläggningar, och inte minst också då Kungsholms fort vid inloppet mot Karlskrona. Det var efterfrågan på gatsten och kantsten från Tyskland i mitten på och slutet på 1800-talet som drev igång den här verksamheten, och det var en fortifikationsofficer som hette Frans Hermann Wolf som kom hit 1862 och köpte mark och startade sen då stenbrottsverksamhet i, kan vi säga, industriell skala. Det finns inte så mycket kvar av de hus som en gång låg här i anslutning till stenbrottet, men när vi nu närmar oss Vrålebo från norr så ser vi en ensam byggnad bortom den lilla väg som går ner, platt liten lång byggnad. Det är fångarnas matsal. En annan byggnad som finns kvar och som är ganska livaktig idag, det är det så kallade restaurationshuset som man möter när man parkerar och kommer med landsvägen hit och ska se på stenbrottsverksamheten. Och här finns det då café och utställningar och en livaktig verksamhet, och det är Skärgårdskraft kallar man sig som driver det här huset. Ja, vi flyger nu söderut över Kyrkö igen och tittar också nu ner i Vrålebo, och det är ganska höga kanter här man har jobbat sig ner i berget, och det är alltså ett stort övergivet stenbrott här. Och så här kan det också se ut. Förutom själva stenbrottet så ser vi rester av, kan vi säga, misslyckanden där man har till exempel hugget de här pelarna som gått sönder och sen har de blivit liggande. Här är en stenvagn som man drog på räls för att ta ner de huggna stenarna till det skepp som skeppade ut det från stenbrottet. Så det var ju ganska kort avstånd för att få ut stenen från det här området ner till hamnen där man sen för det mesta åkte över till Tyskland med de här stenarna. Det här området kom att minska i verksamhet, och 1950-talet början på 50-talet så höggs den sista stenen här. Och här är hamnen då som man lastade vid. Och vid hamnen ligger det idag ett skeppsvrak. Det är Marie som bogserades hit ut 1969 och sen sjönk det 1970 och sen har det aldrig blivit uppplockat. Och nu ser vi bortom Kyrkö ut över havet så ser vi Karlskrona, Trossö, och hitom Trossö så ser vi en berömd befästning. Det är Godnatt som ligger här ute i havet. Och nu är vi tillbaka till kajen och landar där